Peter Norman, finansmarknadsminister, Mikael Wolf som är vd för Swedbank. Ni har precis varit med på Affärsvärlden Deloitte seminarium och ja, vad var det viktigaste som kom fram tycker ni? Det var att diskutera företagandet i Sverige, hur vi kan hjälpa det på alla sätt, både vi från regeringshåll och även från bankerna tycker jag. Dels det och att Sverige är väldigt starkt rustad i en jobbig ekonomi runt omkring oss. Men du tycker att Peter Norman och hans kollegor på Finansinspektionen borde tvinga alla banker att göra stresstester och publicera dem? Ja, jag tror att det är bra med transparens och det visade ju EBA när de jobbade med stresstester i Europa. Själva stresstesten litade inte folk på, men informationen man fick del av gjorde att man kunde bättre förstå till exempel den grekiska... Man kunde själv titta på resultaten och göra sin. Vad tycker du om det? Det första, jag är nog inte lika övertygad om att mannen på gatan förstår vad en stresstest är. Nej. Men jag ska inte utesluta det, men det tycker jag är en fråga för Finansinspektionen. Ja. Men har ni diskuterat saken? Har det funnits så fort? Det har inte varit högt på agendan nu i alla fall, men det kanske kommer upp. Du fick också frågan om du skulle baila ut Mikael om det skulle bli kris igen. Vad jag säger är att Mikaels bank och även de andra tre stora bankerna är så stora i Sverige så det går inte att lägga ner en sån bank. Mm. Däremot är det viktigt att om staten går in och gör någonting så är det så att aktieägarna ska ta den stora smällen. Och det är inte oviktigt, det är viktigt av många skäl. Ett är att aktieägarna då ska förstå att den här banken måste jag köra med prudency, kort och gott, som man säger på svenska. Nu verkar inte vara aktuellt att bli utbailat. Ni har ju verkligen stärkt er sedan de svajaste åren. Men du säger att du ändå vill investera hellre i Litauen än i Sverige. Vad jag försökte visa i den diskussionen var att de riskviktsmodeller som är en del av kapitalallokeringsfrågan inte alltid säger den sanna siffran kring risk, utan man måste också förstå hur ser omvärlden ut och vad är sunt förnuft. Så att det var mer det jag pratade om än vad jag lägger i nästa investeringskrona. Du sa bokstavligt talat att du skulle investera ja, i så mått, skämt, så nej, men i så mått då, utifrån att den marknaden haft en husprisanpassning på 50% från toppen så anser jag att huspriserna i Litauen är lägre risk idag än vad den svenska huspriserna är. Ni fick beröm av, nu ska vi se vad det är. Det var företagarna va, som sa om den här kyrktogsprincipen, att ni och Handelsbanken ni är på rätt väg att faktiskt gå tillbaka till kyrktogsprincipen. Det vill säga att man ska bara ge lån till dem som man kan se från sin kyrktorn är väl historien. Ja. Vad tycker du om det? Är det en princip att eftersträva? Jag tror att den är alldeles utmärkt, framförallt för små och medelstora företag. Ja. De fristående sparbankerna hade också den rollen i Sverige förut. Tyvärr är de färre nu till antalet. Mm. Men den är en alldeles utmärkt princip. Sen är det stora företag, de har ju då hela världens finansmarknad som sin möjlighet. Så där är det lite annorlunda. Och vad tycker du? Nej, men vi tror att bank handlar om att lära känna kunder, vara nära kunder. Så för oss är det ganska naturligt att lägga ut mandaten på de lokala kontoren och driva den riktningen, ja. Sista frågan. Håller ni med Erik på Citigroup? Alltså, finns det Nordic pricing vad det gäller mindre företag? Är det så att vi faktiskt är för billiga på att låna ut pengar till små och medelstora företag? Att det är kontraintuitivt mot vad vi tror är i Sverige? Att vi, framförallt du då, ger för billiga lån till de mindre företagen? Jag skulle nog säga att det uttalandet handlade nog mer till de mellanstora och stora bolagen. Där fanns det Nordic Pricing tidigare. Småbolagen har i vissa segment haft för billiga pengar, men nu handlar det snarare om att riskbilden har ökat och det är det som gör att man inte kanske har samma investeringsvilja. Vi har ju kapacitet att låna ut mer pengar och jag tror att problemet just nu är att omvärlden är väldigt osäker för många småföretag och det gör att riskviljan har kommit ner. Okej, tack så mycket. Tack.